Would you be my? Is it done, done? I still got a lot of shit to learn. Ska vi... Har du sett på de grejerna? Nej, det har jag inte. Det här är så skitnöjigt. Alltså, vi ska alltså hoppa ner... Ja. I hölet, då. Nej, det, du ser hålan... Ja. Gamling! Det här är så satansäktigt. Jag ser inte ett jävla piss. Nej. Har vi något efter oss? Nej. Nej, men lämna inte mig här nere. Kom efter nu. Jag är precis bakom dig. Var ska vi då? Rätt mot det lila. Aha. Purple haze. Det kommer. Nu ska vi upp. Vad har vi nu här? Du milde jävel alltså. Du, mitt hjärta, det går i 1000. Ta av dig. Ska vi dyka igen här, tycker de, eller? Det ligger en elektrohorus. Ja, där är en seeker också. Ja, släck lampan. Du, då kommer kanske de... nej, då kommer nog de jävlarna. Mycket möjligt. Ja, vi får ta hand om han här nu då. Seekern, va? Var ser du han? Han är ju... Där ser jag flaxa. Ja, du har ju din sniper. Jag ska croucha. Kuken. Gick. Ja. Alltså min crossbow verkar inte träffa så långt. De var nerfat den alltså. Tror du det? Ja, du träffar, jag träffar inte. Nej. Fan, mitt i crosshairet liksom. Det är mer skit där nere. Fan, och ser du skiten? Längst ner. På botten där nästan. Ja, det är nog en angler. Spelar ingen roll, för jag ska inte ner där ändå. Jag kikar lite. Det är inte dit vi ska i alla fall. Nej, det verkar så. Du, man kan kanske hoppa över här. Ja. Kuken. Nej. Kuken. Var är du? Jag är längst ner, vid det gröna. Okej. Aj. Faceplant. Jag hör... Seeker. Eller vad fan är det? Fan vad den ser stor ut. Är det verkligen en seeker? Vad fan är det? Den gula. Jo, det är en seeker. Det är väl... Wow! Det är väl 90. Shit! Jesus. Haha. Den ligger och rörde sig. Jag tänkte, vad fan är det? Vänta lite, det ligger någonting framför oss. Det är en boa. Sniper. En till. Kommer inte igen. Den är skitbra sniper nu. Ja. Jag ska plocka med min... Du, charge här. Vänta. Det är runt 150. Helvete. Bra. Jag borde... Vänta, jag ska lägga på dem här på... Gå inte framför mig nu, gå inte höger. Nej, jag håller mig vänster här. Ingen av dem två i alla fall. Jag kollar lite med kikarsiktet här.
se om jag kan säga igenom. Game mode. Jag ser inte så mycket tycker jag. Nej. Tänk att vi ska upp sen också. Då har du respawnat i vattnet. Vi får ju bara sticka rätt upp. Ja, vad fan gör vi liksom? Vänta lite, jag ska kolla här. Oh, fan vad snyggt. Det är så jävla snyggt, men det är så jävla, ja. Det är så äckligt ljust. Ja. Det här får vi ju ta en screen. Jo, det är det precis. Ja, men hopa din nöt. Jaså. Så. Din hår... Ska vi se. Vad händer om man ramlar ner där liksom? Där lär nog vara skit. Där nere du. Ser inte så mycket. Ser ingenting. Nej, men fy fan. Man kan flyga rätt över där, ser du? Ser du grottan där under? Ja. Nej, vi ska inte satsa. Vi safear här nu. Nu har jag det där 150 igen. Ja. Här kommer en Reaper, vi kör då. Jag kommer att försöka springa ifrån den. Seekers. Ja, du där. Jag skulle lagat min sniper. Kuken. Helvete då. Misslyck. De är så jävla snabba också när de kommer. Ja, nu! Nu kommer de! Satan, vad är han på level? 130. Jesus, kom en till. Åh! Jesus. Åh, det vet jag. Jag måste ju... Jag måste ju hela tiden se till så jag inte skjuter dig, liksom. Ja. Ja, det får ju du också. Blaffar mig i huvudet. Vad fan är det? Helvete. Levelar. Här har de ju verkligen lyckats få in leveln. Nej, var ingen seeker, eller var det? Jag ska kolla. Nej. Jämma fucking artefakterna. Jag hoppas den är reachable. Vad är detta för jävelskap nu? Jag har såna, här är säkert såna cold mushrooms och sånt. Det här är väl sådana mushrooms som ger sporer? Nej, nej. Är det inte det? Nej, det ser ut som små typ bollar på marken. Ja, ja. Här skulle vi smälta upp en liten stuga. Ja, eller hur? Det är väldigt lättillgänglig. Hopp! Kom och väcka mig här! Satan! Kommer de mer? Nej. Det skakar ha sig i alla fall. Vi har 150 någonstans. Ja, vad fan är det liksom? Du, nu börjar det bli lite öppet här, ja. Forus, Sinidaria, ja. Ska vi se så att det inte kommer någonting. Oh. Jag tappar nästan musen! Jag tappar!
förberedd jag var på det. Jag såg inte han. Åh. Oh. Där är någonting där nere, ja. Ja, två såna jävla. Stack dem. Ja, vart stack dem? Jag ser dem inte längre. Piss. Nej, det känns tryggt. Jesus. Vad händer? Ja. Jag åkte ner i vattnet. Fan, den jävla kroppen du. Han tryckte ner mig i vattnet. Så du? Ja. Kan vi flyga över här eller? Till stranden, rätt över. Ja, där över. Där jag tittar, ser du. Jaha, du flög fel. Ah. Kolla in där. Nej, det är så... Oj. Du, vad fan är det? Den änglar, vi tar han först. Åh, jävlar! Åh, han sprattlar! Obehagligt. Ja. Det måste ha varit han vi sköt bort här innan, eller? Ja. Oh. Kan det mycket gärna vara. Seeker där uppe. Fan vad den lät. Där uppe, ja. Ja, se om du kan snipa han, ja. Det är en rätt bra taktik att du snipar och drar dem, sen så flankar jag dem med shotgunen. Ja. Ja, vi får tänka. Där fick jag. Ja, vi får tänka på respawn. Oh, jävlar vad de är snabba. Vi får tänka på respawn också. Oh. Jesus! Ja, jag försöker! Fan! Jag vågar inte skjuta. Nej! Ja, fan, kan jag missa? Ja, vissa ju... Aj, aj, så ska den ladda! Jag springer först. Vad är han? Aj, fan är han? Det är väl 1000? Du, vi ska släcka lamporna egentligen när han kommer, men då... Ja. Jag vet ju inte om det finns såna. Aj, shit! Åh! Han tuppar fan ut mig. Aj, han måste ju ladda. Alltså... Vad fan händer liksom? Ja. Kuk. Vi kommer att hjälpa varandra. Nej! Min hazards ut gloves gick. Fan också! Nej, vad i helvete är det frågan om? Släck lampan! Släck lampan! Så, tar vi den. Något fick jag ju där. Jag fick en massa. Kuken. Nej, men nu måste han fan gå snart. Var det inte bara 90 eller vad fan stod det? Nej, 500 är han nog. Jag tror man inte. Där, 140! Du Jesus alltså. Nej, jag kan inte ha mycket kvar. Du, mina händer gick direkt alltså. Jag ska ha players med mig nu. Ja. Blir radiation någonstans nu så jag har rökt. Ja, vi får hoppas att det inte blir det. Du, vi vill inte ha respawn i denna grottan. Jag vill in och hämta den fucking artefakten snabbt som ögat. Ja. Och jag skulle kunna... Wow. Ja. Jag vill fråga var fan är den någonstans? Ja. Du ser var jag gick, ja. Ja. Och... Jag vet fan var ni är. High charge här, om du ska ha 500. Nej, jag tror jag klarar mig. Jag har ju 4000 charge på han. Ja. Jag vet inte vad jag har på den faktiskt. Nej, jag tog den. Vad är som väser? Nej, det var den. Helvete att mina handskar skulle gå då. Hur fan lyckades han att kritta dem då? Vad fan är artefakten då? Den här grottan verkar ju mega stor. Vill jag ju inte komma ut här i första taget. Vad är det som lyser blått här? Var står jag? Jag står där. Ja, du står ovanför där vi kom ifrån. Du, ja, ja. Kom nu här. Fan, jag blir fan stressad alltså.
ska du? Nej, jag tänkte jag skulle få elevation, men det verkar väl inte så farligt då. Åh. Fan, du, halva min HP gick där innan också. Åh, herregud. Du, var fan ska vi då? Jag är ål där. Nej, jag vet inte var vi ska. Jag kollar ner här. Där är ju en öppning, eller var det därifrån vi kom? Var fan kom vi ifrån? Vi kom ju där, andra sidan där. Ja. Eller? Akta dig lite, backa. Andra sidan där uppe kom vi ifrån, där uppifrån. Ja, ja. Jag vet inte fan vad vi ska. Vi ska nog fan ner i mitten där som... Det blåa hålet. Ja. Eller? Nej, inte ner där, för det hålet kom vi ifrån. Men ja, ja. Du kommer ihåg, där en grotta här också. Dit jag tittar. Ja. Ska vi flyga? Vegetationen här, rakt framför oss. Ja, egentligen ska vi nu flyga... Alltså ner där. Vi gick nu fan fel. Ska vi flyga ner? Om du tittar var jag flyger. Ja, jag väntar 2 sekunder så jag ser vart du är på väg. Det är jävligt roligt. Jag vill gärna ha lite speed här nu då. Gör det redo. Här. Där. Kuken. Ja, jävlar, krasch också. Det är nog... Här är något. Det är något djur där uppe, men jag tror nästan att det är inne här. Det här, fy fan, sättet alltså. Man skulle fött sig en Reaper här inne eller något. Jaha, tur man ser något. Jättetur. Här var ju ingenting. Återvänskaren. Tror jag, ja. Får inte spana något nu. De har gjort en sån här. Vet, man kommer in, men när man ska ut så... En trap. Ja. Vi ser, här nere ligger ju en bagge. Ja, något mer också. Ja, det är en orm, va? Vad är, alltså måste allt vara level 1000. 150, det är säkert han vi har känt av. Ja. Baggen 140. Detta är helt vansinnigt. Men du... Nej, nu börjar han igen här. Vänta lite, jag ska ta den här... chargen. Så. Ja, du. Fan vad jag strafar längs väggarna alltså. Mhm. Här är något livakant. Var det inte här vi kom ifrån? Innan? Jag vet inte. Jo. Här kom vi ifrån. Var det verkligen det? Ja. Vi kom härifrån. Vi ska ner i det andra hålet. Och det här vi tog bilden, screenshotet. Ja, lite högre upp där. Jag känner igen mig. Vi ska ner här, under förmodligen. Ja, den här blå... Här nere, ja. Ja. Ser du, det är jo, lite där... täckaktigt där. Ja, det brukar ju vara det vid artefakter. Kolla om du ser något där. Ingenting som syns från denna vinkeln. Så att det var vatten där? Ja. Jag tar sikte på väggen till höger om hålet. Ja. Jag vill hellre krocka med väggen än att skjuta över kanten där. Annars kan man åka hit också på högersidan. Nej. Nej, det är något annat tror jag. Jag tror inte de är kopplade. Nej. Så här. Aha, och så lämnar de mig dit
helveteskap. Åh! Det var så nära att jag åkte rätt in. Fy fan. Okej, då är frågan. Ja, säg inte att artefakten är ovanför oss. Den är väl ändå inte i vattnet här, hoppas jag. Ja, är den i vattnet då jävlar? Kom här nu, vi går upp här och kollar. Tycker det har varit lite djur alltså. Det. Ja. Det har inte varit jättemycket djur och det gör mig lite nervös. Kanske kommer 18 reapers. Den verkar inte vara i vattnet i alla fall. Nej, då tror jag den är ovanför oss. Här. Igen. Ja, man kan gå upp där, men jag ska bara kolla här. Jag kollar uppåt. Nu har jag fått 150 här i alla fall. Änglar här. Det ser ut som en håla där borta. Var? Simma in igenom. Asså? Jag vet fan. Jag kommer. Ser du där borta? Ja, det är en fucking håla. Den... Tänk på... Ah! Sinidaria från höger! Tillbaka, tillbaka! Åh! Oh. Hur fan? Jesus. Är han död? Nej. Ja, jo. Ja, det är han. Fan, han låter trots att han är död. Jesus. Där är två till där inne. Vad i helvete var det som morrade? De jävla lampy, de som lyser där borta, är de farliga eller? Nej, de är passiva. Han har inte dem. Åh, upp. Upp. Håla jävel. Nej, han kommer inte. Shit. Nu ser jag han. Nej! Du skojar! Det är en krabba. Han sitter fast. Ja, det är en krabba. Jag tar av mig. Åh! Upp! Jag är uppe! Åh, Jesus! Du, de kör... Nej! Han är uppe! Nej! Jesus! Ja, det jag trodde du. Nu åker fan gamling dit, tänkte jag. Det ska inte vara för lätt. Nej, du skjut med crossbow. Fan, sysslar han mig? Så missar jag. Nej! Kolla, fan han hoppar fan baklänges här. Ja. Helt jävla efterbliven här. Vad snygg den var. Ja, kolsvart. 500 alltså. Satan, vi kommer ha så jävla mycket respawn på vägen nu. Ja. 90 är han. Ska vi se om jag kan nå han med... Nej! Nej, på djävulen! Han hade vänt sig! Vad fult det såg ut!
Fan vad det så fint ut. Ja. Hur kan jag missa? Ja, men hallå alltså. Hur jävla tank är han? Mm. Där. Jesus. Du, det måste ju vara där vi ska ner. Det måste vara där. No shit. Han också. Och vad blev de av nu? Du, de launchar rätt in där igen. Ja. Eller ligger den där? Nej, det är en sån där Diplocalus. Fan, det är Diplar med, ja. Helvete, när det brakar om strömmen här. Jag trodde det var kört. Jag tänkte, jag trodde du var kvar i vattnet. Ja, åh, han kommer ut. Nu kommer han. Shit, pomfrit. Nej! Oh. Han träffar mig, han träffar mig. Helvete, hur kunde han träffa mig? Jag var ju uppe. Jesus. Ja, det kan man lugnt säga. Nej, det är så sjukt. Där är en till alltså. Ja. De har lite range. Ja, hur fan får vi ut honom då? Jag vill inte dyka in där i det. Inte jag heller. Nej, men hur fan ska man göra då? Vad i helvete är detta för jävla grotta? Fattar du hur snabb han var också? Nu kommer han upp! För fan gamling! Brack! Gott! Jag chillar han. Du. Fy fan. Fan vad rädd det blev när jag sa upp. Du jävlar vad snabba de är. Var är Sinidarian nu då? Jag med. Ens. Ja. Vad fan är det som låter? Han är fredlig. Jag vet. Han morrar obehagligt. Men hallå, vad är du för level? Glöm inte syret. Jag har tanken på mig. Fötterna också. Det här. Där är en öl till. Han kommer. Ja, jag träffar han. Satan. Och han kommer. Och han kommer. Nej! Jo, du har tid. Du kommer upp. Åh! Vad tog han vägen? Ja, han är död. Va? Ja, död. Jag sköt han igen. Han ligger då. Ja, fan. Men du, där är en till. Nej. Sinidaria. All. Stick. Kom an. Ja. Gamling för satan. Shit. Nej. Han är i taket någonstans. Jag ser han. Du pillar hit han. Ser du han? Nej. Men är inte han död? Jag vet inte. Är han det? Mm. Ja, men då sticker vi vidare då. Han som ligger här ovanför oss nu menar du? Han som ligger precis framför mig är död, det vet jag. Det är en till där. Åh, han lever! Ja. Nej! Nej, upp! Charged. Vad är fan är det? Det är de jävla lampy. Vad fan gör den? Shit! Oh. Du har en igel på dig. Kom upp. Du fan får jag bort den. Du har en igel på dig. Vänta, jag ska se om jag kan.
Hur fan får du väck den? Hold to remove. Hold to remove lamprey. Ja, ta bort den. Vad gjorde den med dig? Vad gjorde den med dig? Lamprey. You're within the effects of... Ja, så ligger den över. Vänta lite. Jag måste göra så här. Du skulle se. Du skulle se som den bara... Såg du den? Ja, den du satt och liksom pulserade på ansiktet på mig. Din bil är här. Ja, jag vet. Jag måste förbi. Ja, du har någon jävla... Du har någon jävla i huvudet. Runt huvudet. Ja. Nu kan jag se vad det står kanske. Health damage, stamina and weight are permanently decreased until cured or wears off. 523 sekunder. Men vad fan då? Mm. Okej, okay, då ska man akta sig för dem också. Oh ja. Du, nu börjar liken försvinna här alltså. Jag vill gärna... Jag vet du har fått en disease, men... Min HP är inte den bästa, tror jag, nu. Nej. Ska se om den har gått... Ja, 209. Aj, aj! Fan, nu fick jag en sån där på mig! Helvete! Kom och hjälp mig! Var fan kom den ifrån? Satan! Ta väck den! Ta väck den! Ta väck den! Ta väck den! Stå still, stå still! Ta väck den! Hold to remove. Fan också! Ja, men vad fan? Ja, vad säger du? Ska vi stå här och vänta lite? Alltså, jag vet inte om vi hinner det. Seriöst alltså. Det var rätt nära. Död, men alltså det är ju en jävla grått jävla, alltså det... Fattar du hur lång den är? Ja. Är det mycket skit där inne, tror du, eller? Kalkinos 20. Det kommer lite... Anglers där. Ser du krabban? Ja, jo, jo. Åh, så mycket anglers. Ja, vi måste... shit! Vad fan, vad lätt! Det är en angler här också. Stick! Nej, det är lugnt. Kommer en jävla massa här nu. Jesus, upp! Jag måste ta med tankarna så jag är rädd att den ska gå. Mm. Nej, inte igen. Blir du bäcken igen? Nej. Ja. Oh, nej. Do your thing. Fan vad äcklig den är. Ja. Du, frågan är om vi ska bara blästa förbi dem. Bara sticker. Så kommer den jävla åljävel säkert. Ålen är lite snabbare än oss. Där ligger den, jag vet inte om den lever. Lamprey, ja den lever. Vad fan var det? Var det trilobiter också? Ja. Kommer den sån där? Akta dig! Stackaren. Ja. Shit. Sticker de igen? Inte den ena. Uff.
nästan död. Helvete vad seg han var då. 145. Ja, det här måste vi tämja. Ja, precis. Men du... Ah! Nu kommer det fler sådana där. Men du, seriöst, alltså vi måste framåt. Skit i dem. Wow! Kommer de eller? Nej, alltså för min tank var inte i en evighet. Jag har 83 pilar kvar. Ja, 49. All or nothing. Allt eller inget. Allt eller, nu är det fan allt eller inget. Seriöst. Ja. Blir vi av med grejerna så blir vi av med grejerna. Helt enkelt. Ja. Jag har inget sådär jätte... Jag ska se tanken, halva tanken. Ser vi en ål så vänder vi. Ja. Kommer det sin idag, så försöker vi simma runt. Ja. Kör du först. Har du lagt dioxygen in, jävel? Men det, vi har ju en krabbjävel framför oss. Skit i den! Vad tog du vägen? Jag där fortsätter. Ja. Kuken, han vaknade till. Ja. Jaha, här är ålar! Ja, vi är körda! Inte jag. Jag är körd. Fan kunde jag överleva det? Jesus! Ja du. Shit. Pommes frites. Ja, det gör inget. Helvete. Jävlar. Du, man överlever inte en encounter med en ål. Det gjorde jag, men nu är han uppe. Men det var nog för att han var nog mer koncentrerad på dig. Ja. Ja, du har ju lite respawns att battla med när du kommer ut. Om du kan rädda min shotgun så får du göra. Här, två saker så är en baronix nu då. Fy fan. Ja, jag ska se om jag har något jag kan skjuta med. Fy fan alltså. Would you be my? It's the done, I still got a lot of shit to